Den här lektionen ska vi ägna åt appen Legimus från MTM, Myndigheten för tillgängliga medier. I sin tredje version har den blivit mycket enklare att använda eftersom man nu kan ladda ner talböcker direkt till appen istället för att behöva gå via en dator. När man startar appen första gången kommer man till en inloggningssida med två inloggningar, en för böcker och en för tidningar. Den senare använder man om man är taltidningsprenumerant. Men vi ska titta på hur man använder appen för talböcker. Jag har där fyllt i ett konto för egen nedladdning. Det finns ett reglage för att logga in automatiskt. Om man aktiverar det så innebär det att man nästa gång man startar appen inte behöver logga in utan man hamnar direkt i programmet, direkt i bokhyllan. Och här i bokhyllan så ser vi vilka böcker som vi har på gång just nu. Om jag vill ladda ner en ny bok till appen så klickar jag på förstoringsglaset uppe till höger. Jag får då fram en sökruta där jag kan söka på författare, titel eller ämnesord. Och i den träfflista jag sedan får fram så kan jag klicka på en titel som intresserar mig. Jag får upp två val. Jag kan provläsa. Det innebär att jag får upp en informationstext om boken samtidigt som jag får lyssna till ett smakprov. Men jag kan också lägga den direkt i bokhyllan och det är det jag väljer att göra nu. Och det innebär att nästa gång vi går tillbaka till bokhyllan och den uppdateras, då kommer den här boken att finnas med. Så svårare än så är det inte att söka fram och lägga till en bok inifrån appen. Men jag kan också gå via webbplatsen legimux.se och som inloggad användare ladda ner böcker. Vi ska visa det också, så jag går nu ur Legimus-appen, startar istället webbläsaren Safari och är nu inne på Legimus hemsida. Jag har gått in på lästips och här har vi tema med böcker, Kvinnan bakom konsten. Och jag provar då att ladda ner en bok av Frida Kahlo, Att trotsa smärtan. Som ni kan se så står det under varje bok en rad val. Man kan lägga till den i olika saker, minneslistan, nedladdningslistan, appen och mina listor. Och klickar jag här på appen, och det här valet får jag alltså upp som inloggad användare enbart. Klickar jag på appen så kommer den då att dyka upp i appen nästa gång jag går in där. Vi ser om det funkar, så jag lämnar webbläsaren. Jag öppnar appen på nytt. Och vi laddar om sidan och ser om den kommit med. Och då har den gjort. Nu finns Att trotsa smärtan, brev från Frida Kahlo med i listan. Så på samma sätt kan man göra då om man är inloggad på en stationär dator. Men varför vill man då det om det nu ändå är så enkelt att ladda ner direkt inifrån appen? Det kan ju vara just det att det finns mer information om böckerna på legimus.se. Man kan få mer såna här lästips och genrelistor och sådana saker. Så på så vis kan man ju föredra ibland webbplatsen för att orientera sig bland böckerna. Men ändå enkelt lägga till dem så att de dyker upp i appen nästa gång man öppnar den. Nu när vi är då i bokhyllan så kan jag välja att lyssna på en bok direkt genom att klicka på den. Och de här böckerna som jag nyss har laddat ner, de kommer jag då att lyssna på strömmande. Det vill säga att jag måste vara uppkopplad för att lyssna. Om jag istället vill ladda ner dem för att ha dem tillgängliga offline, då klickar jag på ändra. Och sen kan jag markera de böcker som jag vill ladda ner. Och så klickar jag på den här symbolen för en pil i en fyrkant, en åtgärdsfönster. Och här kan jag då välja att ladda ner boken för att läsa den offline. Jag kan också välja att ta bort den från bokhyllan. Just nu gör jag ingenting så jag klickar på avbryt. Det här är ju bra val att känna till. Det är ju ofta kostsamt att vara uppkopplad jämt. Så vill man kunna lyssna obehindrat utan att tänka på kostnaderna, så är det väldigt smidigt att ladda ner böckerna och bära med sig dem.
samtidigt så finns det en begränsad mängd utrymme på en surfplatta. Så emellanåt så behöver man också slänga böcker, radera böcker som jag redan har läst. Men båda de här sakerna administrerar man från det här ändra-valet. Som ni ser nu så finns det lite olika symboler under böckerna. Om det är en dokumentsymbol så betyder det att det är en talbok med text. Hörluren är då att det är tal. Och så finns det en jordglobsliknande symbol som betyder då att jag måste vara uppkopplad för att lyssna till boken. Och har jag laddat ner den så byts den istället ut mot en pil ned. Längst ner på sidan finns det fler flikar. En för tidningar om man är taltidningsprenumerant. En för egna filer. Det vill säga filer som är överförda från en dator när man har uppkopplat sig till en dator. Det finns också en val för meddelanden från MTM. Men allt som har laddats ner direkt till appen finns under den första fliken, böcker. Högst upp i hörnet finns kugghjulet som är för inställningar. Men den kommer man också åt när man har startat en bok så vi kan återkomma till den. Om vi nu startar en bok, exempelvis Erik den 14, Prakt, drömmar, mörker. Som ni kan se så finns det en läsmarkering som följer med uppläsningen och flyttar sig i texten. Den här funkar dock inte perfekt om man har surfplattan i horisontellt läge. Så ska man ha en riktigt bra följning så ska man då ha den i vertikalt läge. Längst ner på sidan finns navigationsknappar. Det finns en pil upp och en pil ner och de styr då hur jag vill navigera i boken. Jag kan ändra exempelvis till sida eller stycke mening eller nivå och på så vis flytta runt i olika navigationsalternativ. Och det styr sen då vad som händer när jag klickar då på pil höger eller pil vänster. Så där kan jag säga att jag hoppar då stycke för stycke. Längst upp till höger finns ett antal knappar där den första ger en möjlighet att ändra läshastigheten. Tyvärr får jag lite sämre ljud om hastigheten ändras. Det kan bli lite ekoeffekt som gör att läsningen blir otydligare. Nästa knapp ger en översikt hur man kan navigera i boken. Det här är ett alternativ för att gå via pilarna om man vill hoppa till ett kapitel eller en sida. Och den tredje knappen gör det möjligt att sätta ett bokmärke, som ni kanske kommer ihåg från appen Voicestream Reader. Så här kan man lägga till bokmärken och på så vis enklare kunna orientera sig till favoritställen i boken. Och den fjärde knappen ger dig möjlighet att söka i texten, men det är givetvis förutsatt att det är en talbok med text och ljud. Och som jag nämnde tidigare så finns kugghjulet med här också och här kan jag gå in och göra inställningar och justera utseendet i hur boken presenteras. Exempelvis så kan jag välja bakgrundsfärg, grön, och jag kan ändra storleken på bokstäverna. Det kan ta 28 punkter. Och då får jag sedan se då om jag tycker att det blir bättre eller inte. Här kan det vara lätt att tappa bort sig lite grann de olika möjligheterna så att man får ju prova sig fram till vad man själv tycker fungerar bra. Jag går tillbaka till bokens standard. Ett annat alternativ som kan vara intressant, det är att man kan använda klickbara zoner istället för verktygsfältet.
Och väljer jag det så får jag ytor på skärmen som jag använder istället för verktygsmenyn längst ner. Så här kan jag säga att jag startar och stoppar genom att klicka i mitten av skärmen och jag förflyttar mig fram i texten genom pilar höger och vänster och styr navigeringen med pilar upp och ner. Och det här kan ju vara användbart om man har svårt med motorisk precision och hellre vill klicka på större ytor och zoner istället för att pricka in en liten ikon. Vidare finns det i inställningarna en flik som heter allmänt. Det första var skärmutseende. Men längst ner kan man gå in. Där är en del saker som rör med inloggningar och sådär. Men det som kan vara intressant att titta på är att jag kan ju välja då att streama böcker. Alltså lyssna strömmande. Men jag kan också välja då att ladda ner medan jag spelar. Så om jag vill liksom konstant jobba med nedladdning och ofta uppkopplade trådlösa nät så kan jag då göra så att jag laddar ner med det jag spelar så att jag på så vis för över boken gradvis till surfplattan. En annan bra sak är ett insomningsläge. Det är ju lätt att hända att somna från en talbok och då kan jag då styra efter hur lång tid den stänger av sig själv. På så vis blir det lättare att hitta tillbaka till det ställe jag somnade istället för att hela boken spelar klart. Så, vi går tillbaks till bokhyllan. Det här är då alltså version 3 av appen Legimus. En ny version är på gång. Den ska släppas någon gång efter nyår enligt hemsidan. Och då kommer man bland annat kunna spela och pausa uppspelningar på standby-skärmen och på headset. Idag kan man inte styra med de kontrollerna och det kan vara en klar nackdel. Man kommer även kunna öppna böcker som består av flera volymer, till exempel lästräningsböcker, vilket alltså inte heller fungerar då. Och man kommer jobba en del på stabiliteten och bugfixar och så. För det är väl något man kan säga genomgående att det är ofta ändå som appen kraschar. Det är ofta som det händer saker som man inte önskar skulle hända. Så att en stabilare app vore en klar fördel.